Hej vänner, välkomna tillbaka. Nu är det onsdag och på fredag så är det fullmåne. Och det är ännu en supermåne, det vill säga att den är ovanligt nära oss. Och det är den fjärde supermånen i rad, vilket är väldigt speciellt. Och det är dessutom skördemånad. Skördemåne. Skördemånad också, men skördemåne. Och den är superstark. Utöver att den är supermåne, så att vi vet att den är nära oss, så är den superstark. Jag började känna av månenergierna redan igår. Och det är kanske inte tidigt för någon annan, men jag tycker inte jag brukar känna dem så tidigt. Och vad fullmånen gör är att den förstärker saker och ting. Den belyser och förstärker, tar fram sånt som behöver tas fram, och det är ju i allmänhet de mörka sidorna som vi behöver bli medvetna om, och så att vi kan aktualisera dem och processa dem och så vidare. Och det märks, för nu kommer bagaget, det ouppackade fortfarande, det som vi trodde vi var färdiga med för flera år sedan eller flera månader sedan, kommer en vända till, för den här månaden är, det samverkar ju allting naturligtvis. Den här månaden är så stark så att den lyfter sånt som vi har fått upp tidigare. Så det blir lite åka av här nu igen. Och hela den här perioden från nymånen 15 september via höstdagjämningen till den här fullmånen har jag känt redan från början att det här är en jättespeciell period. Det här är någon sorts djuprengöring av oss, där verkligen saker och ting lyfts upp, där vi renas både till kropp och till själ på olika sätt. Så detta är sluttampen av denna omgången i alla fall. Det som är, och det, alltså det är ju positivt, men det känns inte alltid så positivt, men det som jag tror kommer att kännas positivt för många av oss efter den här fasen är att i och med att vi har gått igenom någon sorts stålbad vad gäller rening och vi har en skördemåne, så är det dags att börja skörda frukterna av vårt hårda arbete. Och det kan naturligtvis se ut på väldigt många olika sätt, högst individuellt. På vilket sätt det visar sig, i vilken omfattning det visar sig, hur tydligt det visar sig, hur mycket man liksom upplever. Men det är dags att skörda. Så det finns energimässigt utrymme att efter den här skördemånaden. Varför säger jag skördemånad hela tiden? Skördemånen. Att börja uppleva att saker och ting lite faller på plats. Eller att saker och ting, att vissa saker börjar bli klara. Eller i alla fall man tar stora steg framåt. Så här finns en klar potential för att börja skörda frukter av sin utveckling och sitt arbete. Vilket är väldigt, väldigt trevligt. Sen kan man annars sedan göra det när som helst. Men energin är speciellt gynnsam nu och vill säga någon vecka framöver. När de här energierna, när vi har integrerat dem och allting faller på plats. Och på tal om fysiska reningar så är fastan bruten. Halleluja, jag äter igen. Väldigt skönt det. Sen är det naturligtvis också en omställning på andra hållet. Men det känns väldigt bra att kunna äta igen. Det gör livet lite lättare. Det gör livet mycket lättare ska jag säga. Och jag är naturligtvis inte i kapp på energistatus och på alltså, allmän funktionalitet och sådär. Men jag har ätit frukost idag, en normal stor portion. Och det var väldigt, väldigt gott. Med det sagt, mina vänner, så är det dags för kort tolkning. Och det kortet ni såg i förhandsvisningen idag är inte mitt första kort, därför att mitt första kort visar ett naket kvinnoröst. Och även om jag har bestämt mig för att inte dölja korten jag visar, utan vara lite modig på det området och räkna med att YouTube inte går in och mixtra, så kändes det lite onödigt att ha det som första bild, så att det ligger liksom där och retar eventuellt. Så jag tog det sista kortet istället.
Men, ja, eller inte men, utan bara så. Och så ska jag berätta för er vad jag har ställt för fråga. Jag ställde frågan, vad är Sveriges och Nordens roll under mänsklighetens uppstigning? Därför jag tyckte det var lite intressant med tanke på att vi under lång tid och fortfarande känner oss som att vi halkar efter i uppvaknandet. Att det händer saker runt omkring i världen och här händer det stort sett ingenting. Ja, det vaknar någon här och där och lite grann i väldigt begränsad omfattning. Men inte så det får de här avgörande effekterna som vi väntar på. Som vi kan se i andra länder runt omkring oss i västvärlden. Och jag har ju länge haft en känsla för att uppvaknandet i Sverige och Norden kommer att gå långsamt. Vi kommer att vara typ sist i klassen nästan. Eller jag ska inte säga sist, men vi kommer att absolut inte vara bland de första. Och det ser vi ju redan. Utan det kommer att ta tid för oss här eftersom vi är så lydiga framförallt. Lydiga och profana skulle jag säga. Men sen när täckelset väl har fallit och slöjan fallit från våra ögon, vi då som nordisk kollektiv, och vi har förstått att jädra vad lurade vi har varit. Att hela det här som vi har trott på, allt är en lögn. När väl den poletten ramlar ner, då har vi ett gynnsamt utgångsläge därför att vi är så pass medvetna inom andra områden som vi är. Det har min känsla varit länge. Så jag var lite nyfiken på att se vad korten skulle säga. Och därmed vad universum skulle säga. För det är ju att divinera genom kort är att ta in universella högre sanningar. Om man har rätt kanaler öppna. Annars så kan sanningarna komma var som helst ifrån. Men mina kanaler på det området är rätt så stabila. Så detta är vad som kom fram helt enkelt. Och här har vi då det första lite vågade kortet. Det är tre kort från samma lek och lekens namn står som vanligt i beskrivningen nedanför. Det här första kortet har då nummer 44 som vi vet är ett populärt änglanummer som visar på stöd och överflöd och änglavägledning och allt vad det är för någonting. Kortet heter Seventh Ray of Ritual, Order and Ceremony, alltså sjunde ritualstrålen, order och ceremoni. Och kortet ser ut så här. Och jag ska läsa om detta kortet för det blir jag vägledd till. Men jag vill först tala om vad jag ser när jag ser det här kortet. Jag ser det kaoset som världen kommer att uppleva. Därmed är det inte sagt att världen kommer att brinna. På vissa ställen kommer den säkert att brinna. Men detta är det, som jag ser det, är detta den känslomässiga tolkningen av hur många människor kommer att uppleva det. En blandning mellan hopp och förtvivlan och en blandning mellan äntligen och nu dör vi och att vissa kommer att känna gudomligheten och andra kommer att vilja ge upp. Och hela tiden så är det liksom det här kaoset runt omkring. Så kommer upplevelsen för många människor att vara när sanningarna kommer fram. Beroende på hur snabbt de kommer och i vilken ordning och hur man drabbas av olika saker och så vidare. Men det kommer att bli för väldigt många människor kommer att bli oerhört tumultartat. Och här i detta så är det som sagt, jag ska läsa om den sjunde strålen, men de sista orden här understa, ordning och ceremoni, det kommer att vara en stor roll för Sverige och Norden. Att jag vill säga så här, när vi har kommit så här långt, då är vi uppvaknade i allmänhet här. Inte alla naturligtvis, men tillräckligt många. För att förstå vad det handlar om. Och vi håller generellt en högre frekvens. Vi är mer medvetna och
hänsynstagande och omtänksamma. Och, alltså vad gäller både människor, djur och natur än vad många andra områden i världen är. Så vi har en hög medvetenhet, vi är bara förskräckligt vilseledda. Men när den vilseledningen, när vi kliver ur den, så har vi vår höga frekvens kvar. Och då kommer vi att ganska snabbt komma upp och få en bättre överblick. Och då har vi en kultur och ett samhälle, en struktur i våra liv och i vår del av världen som är väldigt välordnad. Vi är vana vid att ha ett välordnat liv. Sen att inte det fungerar som vi vill, att de lurar oss både framifrån och bakifrån och från alla sidor, alltså etablissemangsmässigt då. Men det är strukturerat och det är välordnat. Och det är en grunden för oss som individer, att vi är vana vid struktur. Vi är vana vid att både leva i struktur men också att skapa struktur, att förhålla oss till struktur. Att få saker och ting gjorda, att ha en förutsägbarhet, att ha en plan, att följa den och att det blir klart inom rimlig tid utifrån den satta tiden i alla fall. Det kommer att vara en kompetens som vi kan bidra med till för många andra delar av världen. Så det här med att vi kan tycka att vi är så fyrkantiga, vi är så laglydiga och vi är så pedantiska i vissa avseenden, kommer att vara en tillgång för oss i det här läget. Därför att vi kommer att kunna hjälpa till i de områden där det blir mer kaotiskt, där det blir problem av olika typer. Och där det behövs ordning och reda. Och nu säger jag ordning och reda och det kan ha en väldigt negativ klang. Men i det här fallet så har det en klart positiv klang. Därför att vi kan hjälpa till att bringa ordning ur kaos. Att hitta de vägar som leder fram till vår nya framtid, vårt nya samhälle, vår nya struktur utifrån den situation och det tillstånd där den gamla verkligheten rämnar och många människor upplever kaos. Så kommer vi med vårt högre medvetande förhållandevis då, och nu pratar jag inte bara om ljusarbetaren utan nu pratar jag om nordbor generellt. Att vi kommer att kunna göra stor nytta utifrån då det medvetandet och med de erfarenheter som vi har från ordnade samhällen. Och ceremonier, alltså ta inte så hårt på just den, alltså, den formuleringen av ceremoni, utan tänk det mer som olika typer av åtgärder och processer skulle jag säga i detta. Men jag ska läsa om det här kortet för det skulle vara med också. Ska vi se. Muntorrhet förresten är någonting som, om det är någon som undrar över symptomen i samband med fullmånen. Muntorrhet upplever jag finns i energierna nu, så om ni upplever det så. Och plus att gamla smärta av olika slag i kroppen, såväl som naturligtvis känslomässiga och mentala smärta och blockeringar. Allt sånt är uppe och harvas runt i nu, men just muntorrhet är väldigt, väldigt tydligt. Och nu gör jag en av mina berömda, höll jag på att säga, direktöversättningar igen. Sjunde ritualstrålen. När den sjunde strålens gåva kommer in i ditt liv är det någonting nytt som formas. Jag ska försöka hålla upp den samtidigt. Så. Se om jag kan göra detta. Två grejer parallellt. Så. Någonting nytt som formas. Någonting som kommer att gynna din värld. Det kan finnas. Det kan innebära ett ökat intresse för magi,
ceremoni och ritual för healing, av healing-anledningar, eller för healing generellt. Att resonera med högfrekventa violetta ljus och ärkeängel Zadkiel. Eller sagt, eftersom den sjunde strålen resonerar med högfrekvent violett ljus och ärkeängel Zadkiel, hjälper den till att transmutera, att omvandla energi från lägre till högre frekvenser. Det är en spirituell reningsagent som tillåter sanningen för spirituell frihet, empowerment, att bli starkare i sig själv och valet att bli sedd och känd för att återställa hopp och glädje i hjärtat. Så vad detta säger här, det blir lite hackigt, men vad detta säger här då är att den här strålen för in någonting nytt i världen. Och att där finns energier för magi och för healing. Och att det är en spirituell reningsagent som hjälper till att föra fram sanning och spirituell frihet. Och att stärka människor på olika sätt. Och så då kopplat till ärkeängel Zadkiel. Och det resonerar ju väldigt väl då med vad som kommer att vara aktuellt i den situationen när vi är där i handlingarna. När människor börjar uppleva kaos, vad som behövs och vad som finns i energierna. Så det är det första kortet. Andra kortet, som sagt, det är samma kortlek som de ser likadana ut. Det är nummer 23 och den heter Initiation by Water, det vill säga initiering av vatten. Men vattnet här är inte det som jag blir vägledd att hänga upp budskapet på, utan det är initiering generellt. Vår roll kommer också att vara att på olika sätt initiera människor in i det nya medvetandet, det högre medvetandet. Den nya världen, den nya tiden, de nya energierna, de nya tankesätten, de nya förhållningssätten. Och hur detta ska gå till, om man nu tänker att vi är en geografiskt begränsat område här uppe i Norden. Och hur det ska gå till att vi ska hjälpa världen med detta, det har jag i nuläget ingen aning om. Om det innebär att det är energiarbete på distans, eller det innebär att vi bokstavligt talat ger oss ut, alltså fysiskt i världen som ambassadörer och hjälpare på olika sätt. Eller att vi jobbar som någon sorts kontaktpersoner tillsammans med galaktikerna för att få ut saker och ting. Jag vet inte det. Utan detta handlar om vad, inte hur. Huret får komma senare. Och hur ska vi egentligen inte bry oss om. Hur och när ska vi inte bry oss om, utan bara vad. Och detta är vad. Men vi kommer att ha den positionen där vi kan göra det. Där vi kan hjälpa till att initiera, att förklara, föra fram, få människor att förstå att hjälpa människor att se, och när jag säger människor så menar jag både individuellt och grupper, kollektiv i olika sammanhang, men att hjälpa människor att se genom den aktuella upplevelsen, genom kaoset och se vart vi är på väg mot. Och nu fick jag en mental bild. Jag vet inte hur många av er som har sett Tom Cruise-filmen, vad heter den? Days of Thunder heter den, där han är racerförare. Och där det byggs upp alltihopa till att han i en sån här, i en tävling
så händer det någonting med en bil så det bildas massor med rök på banan. Och han i en kurva då, en starkt doserad kurva. Och han får då besked om att bilen i sig, den som har kvaddats eller vad som nu har hänt med den, den ligger i nedre delen av banan. Och övre delen av banan så är det tjock rök. Och han får då besked via lurarna om att kör högt. För det är bara rök, du kan köra rätt igenom. Men han har varit med om någon olycka tidigare så han är skärrad inför det och jättetriggad och vet inte om han vågar och så vidare. Det gör han naturligtvis i slutändan för det är ju en sån film. Så att han kör igenom röken och utkommer på andra sidan och så vinner han och så får han flickan och så alltihopa blir bra. Men det är den bilden jag får. Att så många människor kommer att känna den här, kommer bara att se röken. Och tro att det är så vi ska ha det nu. Detta är liksom, det är här vi har hamnat. Hur ska vi någonsin kunna ta oss ur detta? Detta är vår nya framtid och det kommer att bli förfärligt och bedrövligt och jag vill kanske inte vara med längre. Och så är det då massa saker som triggas i människor av den här negativa upplevelsen, skrämmande katastroftankar och allting då som kommer upp av det eller kring det. Och då är det vårt jobb, ett av våra jobb, ett av våra uppdrag är att vara rösten i hörlurarna. Att hjälpa de människor att se genom röken. Att se att där är en bana, där är en väg som leder genom detta och ut på andra sidan och där är det fantastiskt. Det är seger och succé. Den initieringen i den nya tidens tankesätt är någonting som vi kommer att bidra med här uppifrån Sverige och Norden. Och det tredje kortet, det är kort nummer 27 och det heter Cosmic Heart, Cosmic Christ. Det vill säga kosmiskt hjärta, kosmisk Kristus. Och tittar man här på, ja, den är ju nästan, jag behöver knappt säga någonting. Inte bara så liknar han Jesus, inte så som Jesus ser ut egentligen, men den bild som är den allmänt vedertagna av Jesus liknar han lite grann tycker jag i alla fall. Och sen så har vi ett berg där som man kan tänka på Sinai eller Golia, Golgata heter det. Valfritt bibelberg kan man tänka på det. Och sen då ljuset som strålar ur hans bröst. Detta är, eller vad det här kortet säger, det är att Kristus-energin, vilket ju då inte har någonting att göra med Jesus som individ, eller någonting har det att göra med naturligtvis, men det är inte så att det är en individ som bär Kristus-energin den här omgången. Det var det när Jesus inkarnerade. Och det gick inte hela vägen, utan denna gången så efterhand som vi höjer våra frekvenser så kommer vi alla att bära Kristus-energin. En hel del av oss gör det redan lite grann. Och den Kristus-energin kommer vi att, som jag ser det, så kommer flest människor att hålla den först här i Norden. Eller jag ska vara tydligare med det för det blir en konstig mening. I Norden så kommer Kristus-energin att etableras i större skala först, är min uppfattning. Det vill säga att vi kommer att nå den, så höga frekvenser som kollektiv. Inte bara ljusarbetarkollektivet, inte bara fyrtonsfamiljen, utan svenska och nordbor generellt kommer att i ett tidigt stadie i förhållande till resten av världen hålla väsentlig mängd Kristusenergi. Och den energin i sig, utan att vi gör någonting annat, är transformerande för resten av världen. Och om vi dessutom, alltså om vi håller energin och dessutom gör någonting positivt med den, eller med utgångspunkt från den, gör saker där vi utgår från Kristusenergin, och det är egentligen min näsa kliar som vanligt, det är väl Merlin som hälsar. Och det är inte konstigare än att man fattar beslut och man agerar och man,
Man talar och tänker utifrån hjärtat, utifrån hjärtenergin, utifrån kärlek, utifrån etthet. Det är Kristusenergin. Så om man tänker att vi gör det här. Nu ska vi se om jag kan hålla alla tre korten kanske. Att vi inte bara gör det här arbetet, utan vi gör arbetet utifrån den här frekvensen. Vi gör detta tidvis då kanske tunga och svåra arbetet. Eller i alla fall under utmanade omständigheter, eftersom många människor kommer att tycka det är väldigt jobbigt och mår väldigt dåligt. Och världen kommer att upplevas tidvis som kaosartad. Men jag ska säga det också, inte alltid tvunget så mycket för oss. Och då när jag säger oss så menar jag då människor med en väsentligt högre frekvens. Därför att vi kommer att uppleva kaoset på ett annat sätt. Vi kommer att se igenom röken. Och kommer att se det som en väg istället för som ett kaos. Men för de som håller lite lägre frekvens så kommer kaoset att vara det som är mest tydligt och det som är mest påträngande. Så upplevelsen kommer för de allra flesta av högfrekventa människor kommer inte alls att vara så obehaglig eller så nedslående eller mörk som den kommer vara för stora delar av kollektivet. Men i alla fall, när vi gör detta arbetet utifrån den energin, då är vi och vem som helst som gör det otroligt kraftfulla. Det har nästan obegränsade möjligheter vad som kan göras utifrån den energin. Och det är också en del av vår uppgift i mänsklighetens globala uppstigning. Att bidra med den energin, med det ljuset på olika sätt. Och med agerande utifrån det frekvensläget. Så mina vänner, det var dagens kortläggning. Jag hoppas att det var till nytta och nöje. Jag önskar er en fortsatt trevlig onsdag. Och som sagt, energin laddar på bra mycket nu. Så ta väl hand om er och döm er inte för när någonting blir fel. Eller när ni hamnar tillbaka i någonting, något gammalt mönster. Eller triggas av någonting som ni inte har triggats av på länge. Därför att det är såna energier nu. Det för upp ännu ett djupare lager av sånt som vi har jobbat med länge. Och det kan kännas nedslående när man tycker, har jag inte kommit längre än så här? Nu gjorde jag så där igen. Hur kunde jag falla i den fällan? Hur kunde jag bli så arg? Hur kunde jag bli så ledsen? Eller hur kunde jag göra så dumt? Eller hur det nu yttrar sig. Men det är en del av processen. Så var snälla mot dig själv. Och så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.